Sweden, like most of the world's countries, is heavily dependent on electricity. Whether it be something as basic as turning on the stove or switching on a lamp, charging your phone, powering subways and trains, streetlights, or even industries themselves. The fact of the matter is, there are simply thousands of applications. But what exactly does the future of Sweden's electricity grid look like with the expansion of wind power? Who pays and who really benefits? How have nations with a lot of wind power, for example, already fared? And what are people saying in meetings on wind energy being held across our country? We'll be looking at this and much more in part 3 of our documentary on wind power. Jan Blomgren är företagsledare, konsult, professor i tillämpad kärnfysik, och skälet till att jag är här är att jag skriver boken Allt du behöver veta om Sveriges elförsörjning. Hur påverkar storskalig vindkraft Sveriges elsystem? Det elsystem vi har i Sverige från början var det byggt som alla andra elsystem i världen. Då har man produktion som man kan slå av och slå på beroende på behoven, så att produktionen följer behoven. När vi nu har infört att vi har väderberoende kraft i Sverige, första hand och vind, lite sol, men det är så lite så det kan vi bortse från nu, då får vi en ny situation. Därför att då har vi något som producerar och ibland kan producera väldigt mycket och ibland väldigt lite. Nu måste den övriga produktionen inte bara anpassa sig till hur mycket som el som används just nu, utan också till hur mycket el som produceras där borta av de som inte kan kontrollera sin produktion. Och det här ställer nu mycket större krav på den planerbara produktionen. Vi måste alltså köra vattenkraften mycket vildare än förut. Vi måste upp och ner för att balansera mot den andra produktionen på ett sätt som vi inte behövt göra tidigare. In order for the power grid to remain operational, it simply must maintain the same frequency, that of 50 Hz, or it'll collapse. Frequency stability depends on usage load in relation to energy generation. Turn on a bulb, the frequency drops, the electricity generation being fed into the grid that needs to increase. With the reverse being true, of course, if the lamp then gets turned off. So the grid needs to be regulated, with this load balancing mainly achieved through hydroelectric power, hydro being capable of increasing or decreasing production and quickly. At the same time though, there's also something called rotating flywheel mass, this being the latent kinetic energy that remains once big generators have spun up. This rotational energy is exploited so as to maintain grid frequency, and thus we have the time to regulate electricity generation. Rotational energy is found mainly in nuclear power plants, followed by hydropower. In a shortage though, coal power stations can also be used. Wind power, however, makes no contribution at all. Instead, it causes problems, big ones, because the electricity it generates varies with the unpredictability of the wind. Wind power's use can therefore lead to significant leaps in electricity generation, or conversely, significantly reduce production through dips in the regularity of wind strength, and both scenarios risk damaging or completely crashing the Swedish power grid. På lång sikt, den stora risken är att det här kommer att leda till att vi får fossilberoende kraft i Sverige. Det finns en logik i det hela. Sverige har haft fossilfri elproduktion sedan 1980-talet till åtminstone 98% eller någonting sånt. Va? Det finns alltså ingen fossilberoende kraft i Sverige att fasa ut egentligen. Men om man nu inför, om man nu tar en massa skattepengar och elcertifikat och liknande och trycker in en massa vindkraft i systemet. Hade man bara nöjt sig med ganska lite, då hade alla blivit vinnare, eller åtminstone inte förlorare. Men har man tryckt in så mycket så att vindkraften kan producera nästan all Sveriges el när det blåser mycket, då går priset mot noll. Och då blir alla förlorare. Vindkraftverken tjänar ju inte pengar när de står stilla, men om det är så att man har så mycket vindkraft så att priset går mot noll när det blåser, då får de ingen intäkt då heller. Men det som händer nu är att under den tid vindkraften producerar väldigt mycket och priset går mot noll, då gör ju alla förlust. Och den planerbara, stabila elen vi behöver, vattenkraften och kärnkraften i botten på systemet, nu tappar de intäkter. Det betyder att
Eftersom det är ganska gamla anläggningar och de redan är avbetalade, då kan de oftast täcka sin verksamhet ändå. Men det rycker bort mattan för att bygga nytt. Du kan klara ekonomin om du har intäkt 70% av tiden med en redan avbetald anläggning. Men ska du bygga en ny anläggning, då måste du köra 90% av tiden för att kunna betala banklånet för att bygga. Det här leder till att nu slutar man bygga nytt. Och det som händer nu är så småningom att den planerbara kraften som man behöver för att stabilisera upp systemet, den försvinner med tiden. Och när det inträffar, då börjar man få konstiga störningar i elsystemet. Kalifornien som har gått längst, de har roterande nedsläckning av landet. Man planerar alltså, man har strömavbrott i ett län i taget under en stund och sen flyttar man till nästa län och försöker starta det man nyss släckte ner och så vidare. We spoke next to Lisa Linowes from the US, founder of the Wind Action Group. She explained the shutdown problems that consistently go hand in hand with renewable energy. California has had problems with rolling blackouts. It happened a couple of years ago, and it's a repeated problem. What we find, though, is when there's an attempt to say the problem is related to renewables, is always another reason given for it. So really pinning down and pointing a finger at renewable energy for the cause of a blackout, there's so much in the way of politics, there's so much in the way of advocacy around renewables that it's hard to get that message out. So to give you an example, I believe it was a year and a half ago, this summer, we had blackouts in California, and solar failed to perform, bottom line, did not show up when needed, and because this was during the day. And so when you talk to the solar guys, they said, oh, no, we performed exactly as we are expected to perform. The sun didn't shine. No one expects solar energy to produce when the sun's not shining. So don't pin that on us. When they're not being stressed, they're out there saying we can run the entire, at least state, on renewables. It's just when it gets stressed, that's when they come back and say, well, you know, you're expecting too much out of solar and out of wind. So it's just, there's so much in the way of politics. Och då frågan, hur löser man det snabbt? Ja, det som går snabbast, det är att bygga fossil gaskraft. Och det kan vi se också i Kalifornien. Där har man nu beslutat att bygga 5 nya fossilgaskraftverk. Belgien är på god väg att göra samma sak. Vi ser liknande tendenser i Tyskland. Och i Sverige planerar man just nu för hur vi ska klara vintern. Man har färdiga planer för roterande nedsläckning ifall vi hamnar i en liknande situation här. Och det vi också kan se att när man kommer till den situationen, då blir den politiska responsen att man snabbt måste ta sig ur det hela. Och det enda sätt som finns att snabbt bygga planerbar elproduktion, det är fossilgas. Det går fort att bygga. Man kan inte ha en situation där man har ett kraftslag som bara matar på utan hänsyn till behoven i systemet. Så när man får in stora mängder el som inte går att planera, då gör det livet svårare för hela det övriga systemet att hänga med i svängarna. I och med att vi nu har vindkraften så behöver vi ju lika mycket reglerkraft. Och den reglerkraft vi har i Sverige, det är ju vattenkraften. Och det innebär ju att den måste ju då anpassa sig efter blåsten. Blåser det mycket, då går det lite genom ett kraftverk. Ett vattenkraftverk alltså. Och blåser ingenting, då måste man trycka på vad man kan i vattenkraftverken. Och det gör ju att vattenståndet far ju upp och ner. Och gör den här erosionen på stränderna. Man brukar se på andra sidan på land här hur det har eroderat marken. Och vart tar den här jorden vägen? Går den inte ut i Östersjön? Har vi inte tillräckligt mycket övergödning där? Man tar ju också upp stor plats i svenska nätet som man tar bort ifrån de svenska konsumenterna. Och följden här nu när man har stängt ner
till exempel Ringhals reaktorer. Det största problemet, det är inte bara att man tappade en stor andel planerbar effekt, men man tappade ju den här systemnyttan som de reaktorerna gör. Alltså då måste Svenska kraftnät minska överföringseffekten i det befintliga nätet med 1000 megawatt. Och det tar ju 20-30 år att bygga ut 1000 megawatt för att komma tillbaka till det läge vi hade innan. Och kostar mer pengar än att bygga nya reaktorer. Elnätet kräver viss typ av produktion för att själva elnätet ska funka. Om inte du ringer på din telefon så kommer ändå telefonnätet att fungera. Men så är det inte med elnätet. Utan någon måste tillverka elen, det måste flyttas och någon måste använda den. Och det där måste vara balans i varje ögonblick. Så man kan inte ha produktion om man inte har användning och vice versa. Det där måste balansera. Om du nu ska flytta elektrisk ström. Vi kan göra en liknelse här med vatten. Du ska pumpa vatten. Vad behöver du då? Ja, för det första måste du ha vatten, annars har du inget att pumpa. För det andra måste du ha tryck i din slang. Det spelar ingen roll om du har hela Östersjön till ditt förfogande om du inte har tryck i slangen. Vattnet flyttar ju inte på sig. I elsammanhang brukar man säga att reaktiv effekt, det är trycket i slangen. Det är det som gör att man får ett flöde utav elen. Den reaktiva effekten skapas i Sverige i stora generatorer som sitter i kärnkraftverk och de stora vattenkraftverken huvudsakligen. Medan vindkraftverken hjälper inte till på den här punkten. Och det gör att om du försöker bygga ett system med bara vindkraftverk, då får du inget tryck i ledningen. So, wind power lacks the kinetic energy crucially needed to maintain a stable grid frequency. It also lacks reactive power required to transport the electricity to where it is most needed. With the closure of nuclear power stations, this reactive power has been reduced still further. Den här effekten ser vi redan nu. Vi har en stor motorväg för elström från Norrlandsälvarna uppe i Harsprånget och ner till Hallsberg i Mellansverige för att få ner kraften. Den överföringen har tappat ungefär 10% av sin kapacitet beroende på att vi har byggt en massa vindkraft i ena änden och lagt ner kärnkraft i andra änden. När man la ner Barsebäcksverket i Skåne, det beslutade man 1997, då sa man okej, då måste vi se till att överföra el från Mellansverige och ner till Skåne. Den överföringen gick i drift hösten 2021. Det tog 24 år att få igång den. Nu när den är igång så går den bara på 2/3 av den kapaciteten skulle haft. Och det beror i stor del på att vi har tagit bort så mycket reaktiv effekt. Att vi kan inte balansera upp det. Vi lyckas inte köra full fart på strömmen. Och här har vi alltså, det här är ju någonting man överhuvudtaget inte ens har diskuterat i den allmänna debatten. För det har inte behövts. Vi hade ett system som var så bra så vi behövde inte ens tänka på det. Men nu har vi rivit så mycket av systemet så att det som är kvar orkar inte att göra det var tänkt för. Det är fullständigt obegripligt också. Där kan man ju säga att det Vattenfall, när det gäller åtminstone R1, det var ju, båda reaktorerna gick med stor vinst. Men R1 var ju dessutom alla investeringar gjorda för att säkra drift bortom 2036. Det visar en intern rapport från Vattenfall, men den hemligstämplades. Det man har sagt hela tiden har ju varit att vindkraften, ja, den varierar i produktion. Men det här kommer ju att lösa sig om vi har mycket, mycket överföring mellan länderna. För blåser det mycket här så blåser det lite där. Det vet vi idag att det stämmer inte. Utan vädret är väldigt snarlikt i hela Europa norr om Alperna. Blåser det mycket nästan överallt och blåser det lite nästan överallt. Så ser det ofta ut. Och det gör att den balanseringen, den kan man inte få. Om man nu bygger vindkraft i Sverige för att sälja till Tyskland. Svensk vindkraft konkurrerar med tysk vindkraft. I Tyskland har man ju en stor del, alltså ganska långa perioder, stort överskott på vindkraft. Och
Det har man ju när det finns överskott i Sverige på vindkraften. De är ju i princip samtida. Och jag räknade någon gång när man började bygga de här undervattensförbindelserna ner till Tyskland och Polen att kapitalkostnaden per kilowattimme bara för den undervattensöverföringen var större än produktionskostnaden för kärnkraften i Sverige. Och det betyder då att vem ska betala för den här kostnaden för den överföringen? Det är de svenska nätkonsumenterna och de får ingen nytta överhuvudtaget utav den elen. Om man då tittar på vindkraftens effekt på elsystemet, vad riskerar det innebära för gemene man eller för företag i landet? Det leder så småningom till brist på planerbar energi därför att den får så dåliga ekonomiska villkor. Och när den försvinner, då försvinner möjligheten att balansera upp systemet när det har kraftiga förändringar i vindkraftproduktionen. Och det i sin tur leder till att då måste du koppla bort ett län i taget under kontrollerade former. För annars kan du totalt förstöra elsystemet och det är mycket dyrare. Tyskland är ju ett väldigt bra varnande exempel. Vad man ofta glömmer bort är att man började redan i början på 2000-talet och sa att vi ska vända på energin. Då kom ordet energivände. Men på den tiden betydde det att man skulle fasa ut de fossila källorna först. Och sen, om det var möjligt, kärnkraften. Men sen kom då Fukushima 2011 och fru Merkel beslutade väsentligen på egen hand utan att ens prata med sina regeringskollegor att vända på ordningen. Man skulle ta kärnkraften först och kolkraften sen. När det gäller energivände så är det ju ett praktfiasko från början till slut. Och både ekonomiskt, miljömässigt och funktionellt. Och det finns en sån här Open University-föreläsning från universiteten i München som den som kan tyska kan lyssna på det. Där en av Europas ledande ekonomiprofessorer, professor Hans Werner Sinn, har ett föreläsning kallad Energiewende ins Nichts. Och där han påtalar liksom de här enormt stora negativa kostnaderna. Michael Lindberg is both an author and an electrical engineer. He's also the founder of ACER, the European Institute for Climate and Energy. The normal household in Germany will be endangered in a very, very high, to a very, very high degree, because you cannot fulfill the promise anymore that you get electricity power on demand. And therefore, the political responsible persons who start to learn about that this will happen, that's going to happen, now consider the other possibility that you get electricity on supply. That means when you have electricity available, then you get an information you can now use electricity. So the rational electricity, rather than you get it when you need it, you get it when it is offered. I know this as a young boy when I was 9 to 10 years old during the blockade of Berlin, where the Russians switched off from one day to the other the power stations around Berlin. And so my mother was forced to send us to bed. But in the night at 3 o'clock, we stand up. We are in order to do the jobs, to the work, which is only possible to with electrical light. Luckily, we had some candles remaining to have in the winter. It was during the winter time, even more worse. For the normal people, it was a disaster. And this is going to happen again. I don't know what they then say, that is a need, that is a must, or that is by accident, I don't know. But that is going to happen for the ordinary people in next year to next two years. Tyskland just nu är i ett kraschstadium. Alltså de vet inte vad de ska ta vägen och de vet inte hur de ska förklara det här. Och det är katastrof. Man tog halva kärnkraften över en natt väsentligen och resten håller man på att stänga av nu. Men det är fortfarande så att rätt mycket av den tyska kärnkraften kör fortfarande. Det är stora nedstängningar på gång i slutet av detta år och nästa år. Så om slutet på 2022, då ska allt vara borta. We have the most expensive
electricity price in the world. My electric supplier has increased his prices by 20-25% from one day to the other. My gas supplier has doubled its price from next year on. So this is what's going to harm the people, especially those with lower and middle income. Och man har grava problem med energistabiliteten i Tyskland. För några veckor sedan var man ytterst nära en systemkollaps i norra Tyskland. Och man löste det genom att man tog bort några stora elanvändare. Man kopplade bort större industrier. Ett av dem var ett aluminiumsmältverk. Smälter man aluminium och så får det kallna så att det stelnar, då kan du totalt förstöra hela anläggningen. Och att man tar sådana risker. Det här, man hade kontrakt på det innan, så smältverket hade sagt okej, ni kan plocka bort oss en kort stund mot väldigt stor ersättning. The regular end user pays all the fines which are on top of what he pays directly. The companies which are affected by, first time affected by this costly energy are not longer investing in Germany. That is since years the case. They are investing elsewhere for new plants. For example, the biggest aluminium factory in Germany, which needs 1% of the German electricity production, reacts or establish companies in France and elsewhere since years. But even now, when I see Norsk Hydro, for example, is another aluminium factory, they close their factories, even not spending the money for maintaining the existing ones. So that is a case which happens on a gradual basis for years already, and more is to come. Men det faktum att man tog den risk det innebär, hade man inte fått igång strömmen igen då, då kunde ha kostat bra många sköna miljarder. Och det här var på en lördag med låg förbrukning, i september med varmt väder. Då kan man börja fundera hur vintern kommer att se ut. Den tyska lösningen har varit precis som i alla andra sammanhang när man har satsat på mycket vindkraft, fossilt. De importerar gas från Putins Ryssland. Och nu är Tyskland nere på knä och ber Putin om mera gas. Så det som har skett är alltså att Europas största ekonomi står nu och är under kontroll av Putin i Ryssland. Vill vi ha det så? Nu börjar tyskarna bli trötta på detta. Och tycker liksom, varför har vi offrat hela vår natur och alltihopa för någonting som ni sa skulle bli bra? Och så blev det inte det. Det gick åt skogen istället. Så den diskussionen finns i bakgrunden i Tyskland nu, att vi känner oss lurade. Och den kommer till Sverige med. When I assume that Madame Merkel is an intelligent woman, then she should be fully aware what wrong way she decided to go. what she did is wrong, is criminal. And should be one day she should take and all who follow up to responsibility. But how fast this will come, whether it will come, I can tell you. I can't tell you. Our series has examined the negative effect wind power has had on people. We have also explored its negative impact on the environment, alongside its negative repercussions to our very power grid itself. The effect of decommissioning nuclear power plants and the expansion of wind power have recently been rather visible in Sweden, with both skyrocketing prices and radically variable pricing in different parts of the country. But Sweden already had a carbon-free electricity system. So why ruin it exactly with expensive, unstable, and, as we've shown, environmentally unfriendly wind power? We have attended several wind energy town hall meetings held all across the nation, seizing the opportunity to put local politicians on the spot over wind power. We were then greeted by the trotting out of several well-worn mantras. Du och ditt parti röstade för de här vindkraftsanläggningarna som var här förr i tiden. Och varför gjorde ni det? Ja, men det var ju om ni... Ja, vi kan väl ta om det, för jag ska väl inte upprepa vad jag sa innan, att ni filmade då. Så får vi klippa bort det om ni vill. Men, nej, men det handlar väl om utifrån den situationen som vi befann oss i då. Och vad vi visste då, det var ju liksom... Vi hade vindkraftsetableringar i Västervis kommun då som var
förhållandevis små, och givetvis vindkraft är ju inte enda lösningen på att ställa om till ett hållbart klimat, men det är en del av det, och det är väl den enda enkla anledningen egentligen. Sen ja, det var ett ganska stort tryck också ifrån olika både blå och röda regeringar att kommunerna ska leverera och ta fram vindbruksplaner, så att det är väl det enkla svaret på den frågan. Det är väl inte så mycket att hymla om. Känner ni är lurade då av vindkraftsbolagen, eller vad var det som gick snett då? Nej, det skulle jag väl inte påstå att vi känner mig på något sätt. Däremot så kan man väl helt klart konstatera att vi var ganska naiva då. Centerpartiet både här och nationellt sett har ju varit för vindkraft. Men om jag börjar med i den här kommunen, varför röstar Centerpartiet för etableringen av vindkraft? Det som nu till exempel har vunnit laga kraft. Alltså jag var ju, det är ju så här fult att backa på den, men jag har varit politiker i 4 år, så att jag var inte med på den tiden då. Men jag kan tänka mig att det handlar om en känsla av att samhället behöver ställa om sitt energibehov till en mer hållbar energikälla då. Att det var därför man röstade så. Och på vilket sätt är vindkraft mer hållbart än kärn- och vattenkraft? Kärnkraft har ju nackdelen med sitt avfall då, och vindkraft och vattenkraft är väl säkert på samma nivå, kan jag tänka. Menar att vindkraft inte har problem med avfall? Jo, det blir ju massa avfall när man monterar ner verken, men det föreställer jag mig att det omhändertas ju. Men det är väl det, lagstiftningen är väl sån att man ska omhänderta materialet efter sig då. Är du medveten om att det krävs omfattande gruvbrytning för att få fram de här metallerna som krävs till vindkraften, vilket inkluderar också radioaktiva ämnen som bryts till 70% till exempel i Kina? Nej, det är jag inte medveten om. Det finns ju hela, de kallas ju cancer towns i Kina, det finns ju hela byar runt om i Kina som folk inte kan leva till. Och i samband med den här brytningen också så tar de upp uran bland annat, så det är ju omfattande miljöförstöring runt om i världen. Och nu när den här hela gröna omställningen med vindkraft, om man nu ska göra den expansionen som man pratar om, då måste man ju tiofaldiga den här brytningen. Hur ser Centerpartiet eller du på det? Hur Centerpartiet ser på det vet jag faktiskt inte riktigt, men jag kan ju tänka mig att den miljöförstöring som orsakas, man måste ju se på alla miljöslag i ett helhetsperspektiv. Och är det så att man orsakar mer elände än vad man har nytta av det, så är det ju såklart inget bra energislag. Då är det ju inget hållbart energislag. När det gäller koldioxiden, det är en av anledningarna till att man etablerar vindkraften. Men enligt Vattenfalls egna livscykelanalyser så orsakar vindkraften 3 gånger så mycket koldioxid som kärnkraften. Vad tycker du om det? Det låter ju inget bra. Men inget du känner till? Nej. Don't know, quote, and quote, we were somewhat naive. Now, where have we heard this before? Other politicians like Marcus Lundin, the Christian Democrat, have also seemed to have changed their stance on the issue. He now admits to ignorance. Anledningen att bygger vindkraftverk, ja, det är nog att man är okunnig på de här sakerna. För jag tror många ser bara blind på att vindkraftverk är bra, det är miljövänligt. Man får ett neutral tillverkning av el. Men jag tror i slutändan så är det ju inte så. But knowledge is hardly much improved at the national level either. The new Minister of Energy doesn't seem to comprehend what Plan for Power actually means, and instead he starts talking about plans with regard to municipal authority zoning. Hur mycket kan man planera vindkraften? Ja, man kan planera den lika mycket som alla andra energislag. Så att det är klart att det kan finnas utmaningar med detaljplan eller var det ska ligga, men det utmaningen har man oavsett vilken energislag man tittar på. Det här är ju en väckelserörelse där folk verkligen tror på att vindkraften ska lösa alla problem, exempelvis bli av med kärnkraften. Det är inte så enkelt, för det här är ju enkel fysik och enkel matematik. Och finns det tunga ekonomiska intressen som blåser på en sån här inriktning i politiken och myndighetsutövningen och rättsutövningen, så är det faktiskt förståeligt att folk är blåsta. Who's paying for this in the end? You and me. It is the common citizen who pays for everything ultimately. If a big company like IKEA says it's going green, well, the only one who's paying for that is the person who buys the IKEA product. That's what was my awakening moment, is I thought, okay, they were paying
But no, no, it was just another way to make money. I worked with a large shoe company. They had run out of ways of forcing their suppliers to be more cheap. So they said, sustainability. I will force my suppliers to be sustainable, mainly by buying solar panels and putting them on their roofs, but I will make them pay for it. And if anything gets more expensive for me, I just tell my customer, this is now a green shoe. It now costs an extra 10%. You have to pay this because you want to save the planet. And I pocket the profits. So it all came back to the fact that it was, people were using it for guilt. And it was always the common man, either taxpayer money, because the government was providing subsidies or tax breaks, or the government was forcing people to buy products and services from certain companies. Och politikerna genomgående är okunniga, det skriver jag under på. Men bolagen som sätter upp vindkraftverken, de är inte okunniga, de förstår detta. 90% av de nya vindkraftverken som görs ägs av Kina och eller ägare på Caymanöarna. Sverige töms på pengar just nu. Det här är ju naturligtvis ett stort ponzi-bedrägeri eller korthus av sällan skådat mått. Där en vinstinriktad bransch med framförallt tungt utlandsägande och utlandsägare i form av bolag som ofta kan spåras ner till skatteparadisen. Där man helt enkelt blåser Sverige på, det slutar väl på en nota för svenska folket på dryga 500 miljarder extra bara i nätkostnader. Vi har alltså lagt storleksordningen 600 miljarder kronor eller mer, då har jag räknat lågt, på att få ett sämre elsystem. Hade vi bara behållit det vi hade 1985 och nöjt oss med att underhålla det, då hade vi haft minst lika mycket el som idag, troligen lite mer, till en radikalt mycket lägre kostnad. Plus alla förlorade skatteintäkter eftersom många av de här bolagen bedriver ett medvetet förlustspel med de dotterbolagen man kör i Sverige. Där man då tar ett underpris för elen och låter vinsten hamna i moderbolaget, ofta utomlands. Det där är ganska vanligt i hela energibranschen, att primärproducenten av elen ligger utan ett vinstintresse. Man har alltså konsortieavtal som säger att det producerande bolaget ska bara bära sina egna kostnader, inte genom vinst. Och så plockas vinsten ut av ägarbolagen. Hopes have been great that wind power would constitute a significant boost to the economy. But we have pored over all the new wind turbines built from 2017 to 2021. That comes to about 1,530 wind turbines and represents 56 wind power companies. Of these, 1,476 turbines are operational without having provided a single extra job. Data is missing for three sites. For the 1,530 newly erected wind turbines which we studied, only six long-term new jobs in total were created. So it's a very, very cloudy sort of employment sort of structure. Very few, the only jobs that Swedish people get are driving a machine, drilling holes, maybe bringing grus, you know, the lastbil, those kind, but they would have had jobs anyway. And it's only for a year or maybe two during the construction and then they all disappear anyway. So the jobs never happened. And only 366 of those 1,530 windmills have generated any tax revenue for the Swedish state, in the range of about 100,000 to 10 million kroner in total, which means that 1,164 wind turbines generate no tax revenue whatsoever, zero, while the shell companies ultimately in control often have foreign owners. All the money simply disappears abroad. Then they said tourism. People will come and look at wind turbines because they are beautiful. Total lie. But the report was written by the Vindkraftcentrum, which is a Energimyndigheten funded outfit, and it was given with the you know, the commune and so forth. Then they said, hey, you'll get you might get taxes. Yeah, but these wind farms, they don't make money because they're designed, because they go, the money is made in Luxembourg, where they don't have to pay taxes.
As far back as 2013, a report from Timbro concluded that wind power as an industry is entirely kept afloat by taxpayers' money. So Swedes pay to foreign-owned companies in the form of higher electricity prices, which is what wind power inevitably leads to, and in subsidies too through electricity certificates, but perhaps most crucially also through how wind power electricity is given priority access to the Swedish grid. PPA contracts are used today in which both seller and buyer agree on a fixed price, and electricity is sold directly to buyers abroad. It is then allowed to be transmitted over the Swedish grid totally free of charge, with the wind power companies not paying a penny for this privilege. This electricity does not benefit Swedes, not remotely, and all while taking up precious capacity within their own national grid. Det som händer idag är att det har gjorts ett politiskt beslut att vi ska ha fram vindkraftverken till vilket pris som helst. Det är där som satsningen ska ske. Och om någon försöker säga emot detta så tystas de ner. Det ser man när man pratar med kommunpolitiker i ansvariga ställningar eller branschföreträdare för vindkraftsföretagen, att de är ju livrädda att det här ska komma upp på bordet. Att nackdelarna är betydligt många fler än de eventuella fördelarna som finns. Det finns ju ingen anledning för de här bolagen att lägga så mycket tid och energi i Sverige. Och när 90% av de nya vindkraftsuppsättningarna då ägs av folk på Caymanöarna eller från Kina, så säger det rätt mycket. De skulle ju inte göra detta om inte det var en finansiell fördel att göra detta. För det har de tänkt igenom, de ekonomiska incitamenten i detta och hur man ska göra det här spelet. Och genom att ha då en serie med bolag så kommer det inte finnas någon ansvarig systemen, utan man har hämtat pengarna och kan ha dem kvar och det händer ingenting. Utan svenska skattebetalare får ta det. Väl utstuderat. Mitt namn är Hans Johansson och jag är ordförande i ideella föreningen Rädda Hallandskusten. Det började egentligen med att vi fick reda på att man skulle bygga ett stort vindkraftspark utanför Falkenbergs kust. Och då blev första reaktionen att vi får förstörd horisont, stora fula vindkraftverk. Men vi insåg snabbt att det här har också en annan påverkan på miljön. Det är inte bara den visuella miljön, utan det är den miljön som finns under havsytan. Och den negligeras ofta. Ibland så tycker jag en del av de här miljömyndigheterna är för fega. Alltså man sitter på två stolar. Dels så pratar man om att det är så miljövänligt med vindkraftverk. Och samtidigt så pratar man också att vi måste bevara det som finns under havsytan. Men när det kom till kritan så verkar det bara som just den här vindkraften har fått en så framträdande roll i miljödebatten så att den överväger allt annat. Vi har haft samarbete med forskare om tumlare till exempel, som är ganska förtvivlade över det här. Vi lyckades få stopp på ett projekt som heter Kattegat Offshore just på grund av torsken. Men sedan så verkar det som att de ska bygga ännu större. Väldigt mycket av djuren i havet är mer känsliga för infraljud. Valarna kommunicerar med infraljud på andra sidan jordklotet. Det är så de pratar. Nu ska man förstöra deras bakgård med alla de här vindkraftverken. För fundamenten leder ner vibrationerna i vattnet. Och de här ljuden kommer och går. Människan kommer inte höra detta. För de är på land. Men djuren kommer att fly det här. Och det kommer att bli kaos i vattnet. Då hade då vår exploatören hade ju då anlitat en konsult som påstod sig kunna bevisa att torsken inte påverkas. Och vi har ju inte råd att använda oss av sådana konsulter som kanske skulle kunna bevisa motsatsen. De väljer då att fuska med detta. Och det är inte okunskap, det är väldigt medvetet att om vi gör så här så kan vi lura befolkningen. Då kan vi visa då att här finns inga skadliga effekter, titta här vi har mätt idag. Men det är vindkraftsbolagen själva som får mäta. Det är som att be räven vakta hönorna. Man har svårt att hävda sig. Vår
förening, ideella förening, startade 2005. Och vi har levt enbart på medlemsavgifter sedan dess. Våra medlemsavgifter är ganska humana nu, medan det är 100 kronor per familj. Så att vår kassa är inte så stor. Vi har inte så stort utrymme att agera i framtiden heller. Om man ställer upp enskilda medborgare ute i landsbygd eller i kustnära områden, så har de ju oftast mycket små resurser. Fastighetsägare har nästan aldrig en juridisk del i sin fastighetsförsäkring som säger att vi ställer upp om det ska bli en diskussion eller kostnader för en vindkraftsetablering i ditt närområde. Så där har man liksom kört över stor del av den svenska landsbygdsbefolkningen och i direkt konflikt med exempelvis Århuskonventionen om mänskliga rättigheter. Och dessutom med portalparagraferna i den svenska regeringsformen, som ju ska vakta de enskilda medborgarna. Det är en stor ojämlikhet, det är det. Medan de exploatörerna, vi har ju nu att göra med till exempel typ Vattenfall, OX2, de har ju hur stora resurser som helst. Och då vår lilla förening ska kunna påverka de här. Vi kan bara påverka genom argument. Men vi kan inte, har inte råd att anställa konsulter eller någon utomstående expertis, utan vi får förlita oss på den kunskap som finns inom bland våra medlemmar. Så det är inte rättvist. Ibland känns det ganska tröstlöst att vi inte har en chans att vinna. Vi har inte gett upp. Vi kommer inte ge upp heller. För nu har det börjat bli ännu värre. Vi började med det som hette Kattegat Offshore. Sen där lyckades vi vinna tack vare torsken. Sedan så gjorde då exploatören Favonius en ny ansökan och döpte om projektet till Kattegat Offshore. Första hette, förlåt mig, det hette Skottarevet, men Kattegat Offshore. Och då fortsatte vi med miljödomstolen, fortsatte med miljööverdomstolen. Vi överklagade till högsta domstolen, men vi fick inget prövningstillstånd där. Den har gått igenom. Men det är också många andra konstigheter som ligger till grund för det här. Att Falkenbergs kommun har ju varit väldigt positiv till vindkraftverken. Och vad man gjorde på eget bevåg från början, det var att man gjorde en detaljplan för området. Utan någon egentligen hade begärt få en detaljplan. Och den detaljplanen, den sa att det skulle vara 150 meter höga verk. Och det passade precis till det här Skottarevsprojektet. Men sen när man kom till det här andra projektet, då ville man ha 190 meter höga verk, och då bröt man emot detaljplanen. Och då säger kommunen, ja, det är lätt att vi tar bort detaljplanen. Så detaljplanen försvann, bara helt plötsligt. Vi försökte ju överklaga detta också till miljödomstolen, men Falkenberg hade tydligen rätt att ta bort det här. Så. Det är mycket märkligt. Så att ni vinner en gång, de döper om projektet, gör det ännu värre, och så måste ni göra om hela rättsliga processen igen. Ja. Vad vi ser bakom oss här, det är en myr som innan hängde ihop med varann. Och nu är det en väg rakt mitt emellan. Vad är dina erfarenheter av hur de tar hänsyn till miljöregler och annat? Ja, det är skit in. Om jag som privatperson på min mark kör med en fyrhjuling eller en endurocross och gör en reva i den här marktypen, det är ju ett miljöbrott som jag kan få betala böter för. Men vindindustrin kan gå fram och gräva ur den helt och hållet. En enorm miljöpåverkan. Det finns naturskyddsområden där du inte ens skulle få kunna sätta upp en koja bredvid utan att bli anmäld. Där står det fullt med vindkraft idag, runt omkring. Alltså det är ju så jättekonstigt. Vad är det frågan om? Det verkar ju som att myndigheterna måste ju också vara mutade eller fört bakom ljuset, för någonting är helt galet.
någonting jättefel. Varför tror du att det är så? Eller vem, någons goda minne? Har de ändrat reglerna för dem? Eller får de betala böter för det här? Eller hur går det till, vet du det? Det är ingen som vågar ta tag i det för de är så rädda att bli kallad för Hitlers kusin. Hitlers kusin? Ja. Alltså du blir svartmålad alltså. För att du står för din sak. Mm. Jag heter Bo Ed. Jag har bott på den här gården i större delen av mitt liv. Det här är en gammal släktgård. Gården är uppfört på 1880 cirka. Men själva marken i det här området, ägandet på det går tillbaka till 1600-talet. Ja, det verkar som hela den här vindkraftsindustrin har någon form av gräddfil rakt in överallt. Och någonstans måste ju någon kunna hitta vart, hur fan det här går till. För det måste ju bli ett stopp på alltihop. Det här är ju fullständigt vansinne. Jag pratade med några här idag. De sa att de vågar inte ställa upp på kamera eller på bild. För att de är rädda för att de får inte jaga på marken som tillhör SCA. Ja. Det är någonting jag hört tidigare också. Känner du också till det här? Ja, det är också min erfarenhet. Det finns inget dokument att ta fram den på, men det är allmänt känt. Och den rädsla som finns mot många. Jag bryr mig inte om den. Jag jagar i 28 år på SCA-mark, men det är färdigt med den nu. Så nu kan jag törs att säga vad jag vill. Men det finns väl risk för andra problem kanske. Jag bor ju mitt i en SCA-mark, men det får jag hantera då. Mm. Så det är, vad ska man kalla det? Liksom, utpressning, maffiaverksamhet, eller hur skulle du benämna det? Ja, det är en maskerad maffiaverksamhet. Men även när det är tilldelning och sånt är länsstyrelsen som gör, men det kommer ju på SCA:s papper. De springer ju SCA:s ärenden, de har ingen egen vilja, känns det som längre. Nu tappar vi ämnet kring vindindustrin, men det är SCA som även hyr ut all mark här till vindindustrin. Kommer havsbaserad vindkraft förändra någonting i positiv riktning? Är det en lösning på något? Det problem vi har är att nu har vi byggt så mycket vindkraft på land så det är på gränsen till att det svenska elsystemet klarar mera ström som kommer och går som du inte kan kontrollera. Och att då bygga mer ström som du inte kan kontrollera, det är ju precis fel lösning. Det här är precis det vi inte behöver. Låt mig citera Mats Nilsson. Det här är inte bara dumt, det här är riktigt dumt. Onshore wind energy has fallen out of favor. So we're still having to fight it. It still comes up. Projects get proposed, but it's still there's a lot of pushback. But now there's a push for offshore wind. And that what is shocking is that we have a fair number of endangered species that are marine animals. The right whale, the North Atlantic right whale, one in particular, there are less than 350 existing on the planet. And yet the environmentalists are willing to see these turbines built and potentially drive this species into extinction. When you see that level of, I don't even know what to call it. It makes no sense. I thought we were getting smarter about some of the issues, and we certainly have onshore. They just thought go offshore and it'll solve all the problems. And it's, we're just creating new ones. Vi har hela tiden haft varningar ifrån oberoende aktörer. Kungliga Vetenskapsakademin, Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin. Det är ju stora och viktiga organisationer som inte är parts, som inte gör partsinlagor, de har hela tiden varnat för allt detta. Det är hur lätt som helst att plocka fram rapporter från långt tillbaka i tiden där man säger att bygg inte mer än så här, för då får ni de här effekterna. Det har blivit precis som det har förutspåtts. Så problemet är inte att det har saknats röster som har upplyst den politiska världen om vad de håller på med, utan problemet är att man inte har lyssnat på de rösterna. Herr talman! Mattias Bäckström Johansson har frågat mig om jag avser verka för att begränsa det kommunala självbestämmandet vid etablering av vindkraft. The government of which the Green Party was previously a member wants to remove municipalities' right of veto. That is, their right to say no when wind power turbines are to be thrust upon them. Some say that such a measure is in itself proof of the growing opposition to wind power. Let us take Västervik as an example. As you saw earlier, I laid out to Dan Nilsson just how naive they had all actually been. Kan man väl helt klart konstatera att vi var ganska naiva då.
And recently the news came that their area are in fact stopping all new wind power installations for the next 3 years. But the government wants to let the wind power companies solely decide where the turbines are placed. Riksdagen har efter förslag från regeringen antagit ett mål om att 100% av elproduktionen ska vara förnybar 2040. Vindkraftens utbyggnad är en central del av denna utveckling. Regeringen har tillsatt en utredning för att se över bestämmelsen om kommunal tillstyrkan och lämna förslag på hur bestämmelsen kan tas bort och hur det kommunala inflytandet kan tillgodoses på annat sätt. This is something that Mattias Backström Jonsson strongly opposes. Här så är vi väldigt bekymrade över när nu regeringen har snabbutrett ett förslag där man vill lyfta den här frågan från kommunfullmäktige och egentligen då ta bort hela det kommunala vetot som det ser ut idag och som gör det svårare att säga nej, där det faktiskt kommer vara nu situationer där man, där kommunfullmäktige inte ens har möjlighet att säga nej, men man ska ändå fatta beslut i frågan, men man får inte fatta något annat beslut än att säga ja till etableringen. Och det här är ju någonting som oroar väldigt mycket när man tar makt ifrån folk på ett väldigt otrevligt sätt, och det kommer leda till att vi kommer nog få se en helt annan utveckling om regeringen verkligen driver igenom det här lagförslaget. Det är konstigt att inte fler politiker har vaknat ännu och egentligen studerat energifrågan, för det är energifrågan det handlar om. Hela vårt samhälle drivs av fossilkraft i stort sett. Och när man då ska gå från det till ett elektrifierat samhälle, så måste man ju fråga sig vad det är för konsekvenser av det. Men det verkar som att det har man inte gjort. Utan man har helt enkelt bara fokuserat på en kris. Klimatkrisen. Den fick äga allting. Och då slutar man att räkna på allt annat än hur man skulle få bort klimat eller koldioxid. Det är precis som att man har slängt hjärnan i papperskorgen och bara räknat på en sak. Men det finns ju faktiskt, det är större än så. Det är liksom, det handlar om vår globala miljö. Det handlar om våra resurser för kommande generationer. Det handlar om att vi inte kommer klara det om vi försöker på det här sättet. Att det första man ska ha klart för sig när det gäller svenska vindkraftuppbyggnaden, det är att den har varit fullständigt onödig. Politiken, där ser man ju exempel på att många rikspolitiker som tack för hjälpen har fått lönsamma styrelseposter i olika exploateringsbolag, och deras barn exempelvis har också fått det. Vi kan ta Maud Olofsson, den gamla centerpartiledaren. Hon har tjänat bra på det här. Och sen har man ju det här med vi i maktklubben. Det är ju också ganska typiskt att vi är så glada att vi får åka ner till Bryssel eller åka utomlands och frottera oss med de stora politikerländernas ledare. Så det man har gjort är att man har tagit bort planerbar, stabil, billig, välfungerande miljö- och klimatvänlig elproduktion och ersatt med vindkraft istället. Jag tror kombinationen makt och pengar, det är drivkraft för ganska många att få sitta med och vara hållbar och så vidare. Och det, vi kan ju titta på svenska miljörörelsen också. Jag menar, det är ju en skam. Naturskyddsföreningen som sitter och plockar in pengar på bra miljöval, 10-15 miljoner vad det nu kan vara per år, för att legitimera sånt som egentligen borde vara tvärt emot deras intresseinriktning när det gäller huvudverksamheten. Skamligt. It's very strange how the industrial complex could have hijacked what originally were tree huggers, you know, and now they're wind turbine huggers. So don't get me wrong, if they chain themselves to forests and trees and so forth, I admire them because they are preserving nature. But now they chain themselves to solar panels and wind turbines. And that feels, it feels wrong. These environmental movements, these organizations, they are multi-million dollar organizations at this point. There's so much money flowing into them. The advocacy that comes through them may well, we're trying to identify if the money is coming from the wind industry.
We believe it is through foundations. So the money will go to a foundation and the foundation will funnel the money to the larger environmental group, who will then split off and send money to the smaller organizations that do local advocacy. I mean, it's pretty phenomenal how entrenched they are. You look at the funding. Extinction Rebellion is funded by hedge funds who own coal interests. They're happy to take their money. You look at Naturskyddsföreningen here in Sweden, you know, the Nature Conservation Society. Who funds them? You know, you look at academia. Who funds them? And the politicians, you know, who funds some of them? Not all politicians are controlled by industrialists, but you see the same money. You know, someone who gives $3 billion to academia, he controls knowledge because he's almost saying what people should study, because he's going to give the money. Are you going to study this? Oh, I like that. I'll give you money. What are you studying? Anna, I don't like that. I won't give you money. So they are almost steering it. And in politics, it's the same. And the NGOs. I spent 20 years in sustainable finance. And I did some good things. You know, I did some things that probably weren't so good. But am I trying to make good for it or not? I don't know. But all I know is I see corruption. And I can't just do nothing. And I think everyone probably sees corruption or things that are wrong that they could do something about, and they're just looking the other way. And the only person that they can rely on fixing the world is themselves. And the sooner the Swedish people remember that they are the solution, not the government, the better. This documentary series was never actually planned to end up as one. It merely started as an idea for a small feature on wind power solely about the town of Enge. But one thing led to another. One contact then gave us further contacts. And so we unearthed the background to a great and growing opposition to wind power. We met people who are suffering from wind turbines. We learned too about the environmental problems with wind power, and also about the fundamental threat it poses to Sweden's electricity supply, and thus also our country's economy, its welfare, and even its security. We have also touched on the corruption, cheating and graft, and the abuses of power against and the corporate exploitation of the Swedish taxpayer. We've also managed to gather some clues as to why exactly politicians have pushed all of this through. Our series could have been so much longer. We have, of course, unfortunately had to be selective over the great many interviews that we conducted, and we still haven't gone entirely in depth into a great many additional intricacies. One scientific, both legal and political too, all over what has grown into the vast wind power industry. But the unmistakable impression we have been left with is that it's the very same people who have been pushing wind power who have also been forcing many of the other things that have gone so wrong too with today's Swedish society. The very same naive politicians, in other words, the same globalist corporations too, and the same deluded individuals. Our Earth has countless very real environmental problems. Coral reefs, the depletion of the oceans, the threat to a range of wildlife, both terrestrial and marine, and the deforestation of the rainforests. These are all just a selection of the many localized environmental problems which, taken together, have a profound global impact. But all of these have been obscured today by the obsession with global warming, a term that for some time now is being replaced by the more diffuse lexicon of climate change, in which carbon dioxide ends up the primary focus. The greatly troublesome phenomenon of wind power is merely a single pawn in this great game, but we should perhaps begin to see it now for what it genuinely is, yet another of many quite colossal blunders. Thank you.